Då gör vi ett litet nytt försök då. Ska vi se om det fungerar här, Elin. Du kan gå med här. Nu! Jag sa ju det, teknikens under är här. Ja, fast jag visste inte att man behöver ha senaste versionen. För jag har inte uppdaterat min. Nej. Ja, sånt där är jag ju inte så bra på teknik jag heller. Det är inte riktigt det som är min specialitet. Nej. Nej. Men vad kul att äntligen ha dig med. Ja, detsamma. Jättekul. Ja, jag har ju bara sett dig liksom dyka förbi i flödet. Så jag vet egentligen inte jättemycket om dig. Så jag tänker att det är där vi får börja. Mm. Lite grann. Ja. Ja, men precis. Jag heter Elin Gidne, bor i de djupaste delarna av Småland, i en liten ort som heter Alstermo. Här bor vi 800 ungefär. Jobbar på en träning- och simanläggning som heter Hälsans hus i Åseda. Och där jobbar jag med allt som finns under taket, kan man säga. Så allt från träning till simskolor och babysim och även väldigt mycket behandling. Ja, och då menar du behandling i form av massage eller är det andra behandlingar? Passiva behandlingar är det som jag jobbar med mest då. Mm. Men pratar man passiva behandling så... Jag vet inte riktigt om jag vill säga att jag behandlar alltid, utan man jobbar ju... en person som en helhet. Varje människa är ett nytt mysterium liksom, och så får man tillsammans lista ut vad vi ska göra, både med rörelse och Ja, men precis, och sen är det ju så också att när man behandlar så är det ju svårt att säga att man bara behandlar en viss del, så att även om du säger fascia så förstår jag att du menar att man liksom, man behandlar ju, man påverkar givetvis både fascia och muskler och senor och ja, nej, alltså ja. Det har verkligen blivit, för jag gick ganska nyligen fascia kurser och för mig har det blivit som en dörröppnare på något vis för att se kroppen mer som en helhet. Mm. Att jag står och tänker att jag håller på att öppna upp en fascia till höger och vänster, utan jag har nog lärt mig att se ett mönster på ett annat vis. Både ja. Även på ja, men stilla då som patient, att man kan se att vävnad kan vara lite olika i kroppen liksom, så att kunna läsa av det. Ja. Ja, men precis. Och det är så här, det finns det säkert inte forskning som visar allt, alltså att man kan se, utan det här är också individuellt vem som behandlar, vad man har för öga för det, känsla för det. Och jag tänker att allt går liksom inte att bevisa, men om du ser att människor reagerar och du gör typ samma sak på 10 personer och alla upplever typ samma känsla, ja. Så okej, okay, då är det stor sannolikhet för att de känner och upplever det här, och så spelar det egentligen inte någon roll varför de tycker att det känns bra. Eller hur? Precis. Utan du har hittat ett sätt som funkar för dig då, gissar jag. Ja, och för dina patienter, kunder, klienter, vad man nu ja, precis. Säger. Ja, men sen så, vad sa du? Har du hållit på med babysim och så också? Det är ju inte jättevanligt. Ja, men de kommer till oss mellan 2 och 3 månader, beroende på utvecklingsgrad då. Och därefter tar vi hand om dem i ja, men hela stegen tills de känner att de själva är färdiga. Och så får skolan ta vid sen i nästa steg. Så det jobbar jag också väldigt mycket med. Mm. Men går man så här ut, alltså vad är det för utbildning man går för att bli babysims lärare? Eller heter det lärare? Egentligen kan du gå vilken ordning du vill. Men jag gick, redan efter gymnasiet så gick jag en simlärarassistent. Där man har rätten att jobba i barngrupper i simskolor då. Men som assisterare. Mm. Därefter något år senare så gick jag en simlärarutbildning och jobbade väl egentligen med det i fram till jag själv hade barn. Fick erbjudande om att jobba med små bebisar redan innan jag själv hade barn, men jag kände mig inte trygg, så att den sköt vi lite på. Så den kompletterade jag för, vad blir det nu, 4-5 år sedan. Så sista 4-5 åren då så har jag jobbat med bebisarna med. Men gud vad mysigt. Det ser så läskigt ut när man blåser och man ändå kan simma. Alltså jag tycker det ser lite läskigt ut. Mm. Nu för tiden så jobbar vi inte riktigt. Alltså jag kan tänka mig både när du gick med dina och jag med mina, som vi som var lite en aning äldre barn.
så jobbar man mycket med att blåsa eller lyfta högt och chocka det lilla systemet som har det här lilla andningslocket. Men nu för tiden så jobbar vi väldigt mycket med att lära dem. För man har sett att, och det märker ju jag väldigt tydligt, som har gått igenom båda världarna nu då, att man märker att även småbarn som är bara 3-4 månader kan lära sig själva att hålla andan. Häftigt. Det är också en funktion som, ja, nej, det är jättehäftigt. Sen gör ju alla det i olika åldrar, så det är olika varje individ. Jaha. Men ja, det är häftigt, och det gör man med vattenkannor och liksom börjar bara lite droppa lite regn och sen så jobbar man vidare då. Så vi är inte så drastiska nu för tiden. Men man tar det lite så här, kanske det var, liksom, var det på 70-talet man typ opererade spädbarn utan bedövning, för de kände ju visst ingen smärta. Man bara, ja, men visst, sorry. Det är tur att vi utvecklas, ja, så kan jag säga. Väldigt tur att vi utvecklas. Men man tänkte på det här med träning då. Vad har du för liksom bakgrund i träning? Hur ramlade du in på hela den här hälsoresan? Ja, men precis. Jag har alltid varit en idrottstjej. Både spelat fotboll och handboll. Fotboll spelade jag till jag var 21. Och någonstans där sista åren på gymnasiet, så jag bytte bana, gick estetiskt från början. Men bytte bana sista året och valde till väldigt mycket idrott. Och där bland valde jag till en idrottskurs som hette idrottsskador och idrottsmedicin. Och då var egentligen allt där allting började, med det här riktiga intresset för kropp och träning. Så där la väl egentligen grunden. Så allt jag gör idag började med en liten kurs på gymnasiet. Som vidare utvecklades i lite småjobb, lite massage. Och sen började på en simhall, ett vikariat. Och på den vägen är det. Så jag egentligen, det mesta jag gör i träningsväg är små kurser längs vägen. Så jag har inte någon här 4-årig utbildning på någon akademi någonstans. Utan små kurser längs vägen. Sen kom det två små skruttar där på mitt på ungefär. Just det. Där allt bromsades in då. Men sen, ja, men det var väl ganska direkt när jag började jobba efter barnen som jag hakade på. Eller vi började haka på hela den här 3D-världen. Just det. Ja, jag fick nys om dig i början. Om mig av alla också. Vi är ganska många. Till dig ganska tidigt. Så att du har nog länge varit en stor inspiration faktiskt. Ja, men gud vad roligt, tack. Jag försöker utvecklas hela tiden, men jag tycker att det är lite svårt efter, alltså när man har jobbat många år och man har gått väldigt många utbildningar, då är det så här, hur söker man inspirationen då? Jag kan ibland tycka att det är lite klurigt, och då får jag liksom gå tillbaks och liksom börja titta på folk som kanske inte, alltså som precis har börjat sin resa. För att det de lär sig nu är ju lite annorlunda från det som jag lärde mig. Ja. Jag är ju stenålder, så det här var ju över 20 år sedan jag gick min PT-utbildning. Men det blir, alltså, då får man liksom någonstans trilla tillbaka, och jag tycker att det är superroligt. Och där tycker jag att Instagram har varit jättebra. Att man börjar liksom kika runt, det är lätt att hitta nya tränare och liksom bara se vad de gör och hur de tänker och så. Hur gör du liksom? Är det Instagram också mycket, eller är det... Jo, men det är väl där man kanske lätt hittar sina spår. Sen blir man kanske mer intresserad av vissa områden. Det var tal för något år sedan om att jag skulle gå en PT-kurs och liksom fylla på mitt förråd då. Men där var det att, nej, jag var inte riktigt där. Jag vill jobba. Ska jag jobba individuellt i träningsspåret med människor, så vill jag ändå väldigt mycket jobba med smärtor och problematik. Alltså det är liksom det här, sen om det är idrottsskador eller liksom en monoton skada på grund av ett stillasittande eller ett slitsamt industrijobb. Men just den här biten att hjälpa en människa. PT-världen består ju av så mycket, och just då och där var jag lite sådär, nej, men för mig är alla lika värda, och det här, det ska upp och ner i vikter och hit och dit. Och där och då var jag så, du vet, så här, jag var så stängd. Det kändes som att jag inte kunde hoppa in i den världen hur som helst. Så jag fattar. Jag bygga mig på behandlingsvägen mer. Och nu har jag väl försökt att börja öppna upp mig och via mina behandlingar börja lära mig mycket mer om rörelse för individen. Liksom. Just det. Och med på kroppen mycket bättre. Och nu är barnen lite äldre. Jag känner att tiden är lättare. Jag har lättare att sitta ner och kanske få den där lilla
stunden extra, oavsett om det handlar om att läsa på själv eller om det handlar om att, som du säger, söka inspiration. Eller... Så nu, alltså, från och med idag och fram så hoppas jag att jag kan delta i mycket kurser i Sverige runt, världen runt, vad nu blir. Mm. Men jag tycker att det är sunt, det du säger. Det är bara att tänka på också om man då vill gå en PT-utbildning. För jag jobbar jättemycket med smärtor. Ja. Och det gjorde jag inte från början. Nej. Alltså det var inte så, utan jag gick en traditionell PT-utbildning. Då handlar det just om så här, vad gör du nu om Stina 45 vill gå ner 10 kilo efter sina två barn? Och så var det typ den frågeställningen. Och jag tror inte att jag har stött på särskilt många sommar under mina 20 år. Det var liksom antingen det eller elitidrottare. Och jag skulle säga att de flesta av oss hamnar ju inte ens i facket att jobba med elitidrottare. Och det ska du absolut ändå inte göra som nyutexad PT kanske. Utan du kanske behöver lite mer på benen och gått vidare utbildningar. Så att jag vet inte hur PT-utbildningarna ser ut riktigt idag. Men jag har svårt att tro att de har täckt in så mycket. Jag tror också ofta att de säger att de är ganska kompletta. Fast de faktiskt behöver gå vidare. Men när du tittar på PT-utbildningar, kikar du på något speciellt då? Eller liksom är det helt borta ur tankarna? Liksom? Ja, nej, jag har inte börjat titta på det på det viset än. Så att jag har snöat in på någonting. Men där jag är i tanken är nog att jag egentligen skulle... Sen, jag är som människa. Jag struntar nog lite i vad någon har för kunskap på ett papper. För kunskap på ett papper är inte allt, utan jag kan gå 700 kurser och lära mig, alltså få 10 olika inputs från olika håll och sen skapa min egen bild av det. Och jag tror för mig är det nog en viktig värld att se att alla, ja men allt jag lär mig på olika håll måste få mötas någonstans. Och oavsett som du säger det här med evidens eller inte, så behöver jag nog någonstans hitta mitt eget sätt att jobba. Och jag vet, jag pratade med någon häromdagen om det här med att ja, men, så stor procent handlar om att det ska klicka någonstans. Klient och tränare emellan. Det är klart att man måste ha kunskap och det är klart att man måste förstå sig på vad man håller på med. Det är inte så jag menar. Jag hoppas att du förstår. Men nej, men jag fattar. Det handlar om att söka många olika kunskapsspår och fylla på med små detaljer. Att kunna jobba mycket under tiden. Fylla på med små detaljer längs vägen och ja, på så vis hitta. Jag tror framförallt att man ska vara lite ödmjuk inför det här faktumet att oavsett vilken metod vi håller på med så vet vi faktiskt inte allt. Ingen av oss vet allt. Utan att det enda man kan göra är att försöka hitta mer. Och när det gäller utbildningar, oavsett om jag tyckte de var bra eller dåliga, så har jag alltid fått med mig någonting. Och nästan alltid är det största vinsten är dialogen med andra tränare. Alltså nätverkandet och liksom diskussionerna kring. Det är egentligen, alltså det är ganska lite om kursinnehållen. Så. Men det är klart att de betyder också. Men även från en lite sämre kurs som man har gått så har jag fått en vinst i alla kontakter och alla människor och dialoger. Liksom. Men vad tänker du då? För att du pratar ju om det här med viktnedgång. Och så här. Vad tänker du liksom när du träffar människor? Är det mycket så de du träffar på liksom att de vill gå ner i vikt eller upp i vikt? Eller de ska bygga muskler? Eller är det liksom... Ja. Alltså hetsen har väl gått ner lite grann och det hoppas jag att det fortsätter göra. Det är såklart att jobba efter att leva och vara så sund som möjligt, men det har liksom inte, det får inte fastna i kroppsideal liksom. Och för mig så är det väldigt viktigt att mötet med människan är så viktigt i det hela. Och där är jag nog sån att kommer någon till mig och säger att ja, men du, den dagen du blir PT, då vill jag ha hjälp av dig och jag vill gå ner i vikt. Och det, jag är som människa och jag tycker det. Det är liksom ingenting. Så, ja, men du är fin som du är. Jag vet att jag kommer sitta där och bara klappa och säga, men du är fin som du är. Vi kan träna och vi kan leka och jag kan göra jättekul. Men skit i vad du väger och skit i hur du ser ut. Det är nog inte där jag hamnar. Att jag är rädd för att få för mycket sånt. Jag hoppas inte det. Men jag tror inte du kommer få det, för har man inte den inriktningen? För att det
Ja, nu ska jag väl vara lite fräck här, men det är ganska lätta pengar att säga jag kan få dig att gå ner 15 kilo på 3 veckor. Alltså det är lätta pengar. Folk går på det här. Ursäkta er ni som lyssnar om ni är sådana som har gått på det. Men faktum är att man är lätt lurad. Det är, om någon lovar en att du kan gå ner i vikt och så. Absolut, det kanske du kan. Men frågan är om du håller den och frågan är om du mår bra. Men det är lätta pengar. Det är svårare att mäta hälsa från ett annat spår. För då kräver det så mycket mer input på individen. Ja. Men nej, det är kanske bara jag. Nej, men det är lite så jag känner mig. Att man, och jag vill ju jobba vidare där jag är idag. Så känner jag när jag behandlar. Jag står med en patient och jag vet vad jag vill. Men jag vet inte alltid vad jag ska sätta nyckeln. Och sen jag gick de här behandlingskurserna så har jag ju, alltså från att stå bara massera, vilket har varit det jag har gjort innan, så har jag kunnat börja hjälpa människor. Alltså folk som då har haft 20 års smärta, ätit tabletter för olika smärtproblematik som har varit hos mig innan och masserat, och vi har försökt, och helt plötsligt hittar vi en väg ur det. Så att någon form av alltså kunskapsbas i det hela har man ju ändå fått, inte just det här att det kanske handlar om bara facken. Utan man har börjat förstå sig på kroppen som helhet när man står och behandlar. Och att vi kan, alltså jag måste komma vidare. Jag kan inte bara stå och trycka eller bara stå och knåda. Utan bara det här att lägga rörelse under tiden. Vi faktiskt, vad ska jag säga, jag gillar inte ordet behandla riktigt. Utan när jag står där så tänker jag med att jag leder vävnad rätt. Ja, just det. Men så känner jag också. Ja. Att man leder rörelse rätt. Att man liksom flyttar på en arm och så följer vävnaden med och så hjälper. Ja, jag fattar. Ja, rörelseintegrering kanske är ett bra namn. Ja, men precis. Och på liksom personen som ligger där, att kroppen, ja, men man ser att det finns ett mönster som inte stämmer. Någonting är under, alltså aktivt eller vad det nu än handlar om. Men att kunna väcka liv i det där som kanske inte jobbar så bra just nu. Kunna liksom stryka ut. För i vissa fall handlar det om att få det att slappna av. Det kan räcka jättebra. I andra fall så handlar det om att vävnad har suttit stilla väldigt länge. Och att bara få den att röra sig. Och när patienten går då och går upp från bänken och faktiskt rör sig. Även om inte jag bestämmer hur den ska röra sig. Så helt plötsligt så händer det någonting i kroppen och den där vävnaden gör att, alltså det där lilla man har liksom puttat på och gör att, oh, aha, ja men okej. Och då kommer det längre, alltså ja, leda. Ja, men precis, ibland känns det som att kroppen inte fattar att den får och kan. Så man visar att det här funkar, den bara, jag kan göra så här och det är faktiskt skönare. Då fattar liksom kroppen, så jag vet inte egentligen. Alltså jag vet inte vad som händer när vi behandlar. Nej. Alltså rent krasst. Om det liksom är att man... Nej, vi kan det... bevisa vad som Nej, är. Men det går inte. Nej. Nej, det kan vi inte bevisa. För att du kan inte liksom riktigt se det på en människa heller. För att den gången du kan skära upp en människa så är de förmodligen döda. Och då är alla känslor, alla intryck och alla signaler, de är liksom väck. Så att vi kommer inte kunna se det heller. Utan jag tror på en dialog med individen och se resultaten och låta dem tala för sig själv lite grann. Faktiskt. För jag tänker, jag hade en klient som kom in till mig som jag träffade innan jag blev sjuk, så det var ganska länge sedan. För hon har haft mycket, jag har haft mycket. Och så kom hon in för att, nej men jag ger upp. Jag har gått hos så många, hon pratade med receptionen för hon ville absolut bara säga upp sitt träningskort, ville aldrig ens vistas där någon mer, för hon var så jävla lätt på ont. Och har jätteont i benet och har gått i, lagt hur mycket pengar som helst på både läkare, det är naprapater, det är kiropraktorer. Och jag bara, alltså, ärligt talat, kom tillbaka 14:00 för att lucka. Så kom hon in och vi gjorde det vi har gjort innan. Jag vet ju lite grann hur hon funkar, jag har tränat henne tidigare. Och gör grejer, och så bara, ja, bra, vi bokar in en ny tid nästa vecka. Samma tid, så kommer in. Och hon kom in och bara, jag tänkte faktiskt avboka, för jag är så pigg så jag kan gå på dansklass ikväll. Och då vet jag, det kan likväl vara att hon hade förtroende för mig för det vi gjorde förut. Att hon slappnade av i de här bitarna och liksom bara, yes. Jag vet inte, men det är ändå så otroligt tillfredsställande. Och där, i den situationen, när du säger, jag vet inte. Spelar det någon roll om vi vet? Så länge man vi tar hand om, mår bättre efteråt. Och kanske då få en god spiral. Istället för att den spiralen som kanske har startat fortsätter.
Ja, men eller hur? Ja, jag håller med. Vi kommer aldrig veta vad det är som hjälper. Sov hon bättre den natten? Åt hon bättre? Gjorde hon något annat den dagen som hon inte brukar göra? Eller var det bara, eller var det kombinationen? Alltså det går inte. Så att jag tycker det, ja, men jag tycker det är häftigt. Och det är extra roligt när det blir så här riktigt obvious. Ofta är det små grejer man märker mer efter ett halvår. Så man känner, shit, vet du, det var inte ens jobbigt att springa. Till att ibland så händer det över en natt. Och det är ju... Alltså det är ganska häftiga resor man får vara med om, tycker jag. Men jag tänker på, vad jag ser så är det ganska ofta att folk kämpar för hårt på gymmet. Alltså man ska så göra så mycket, och att om jag bara hinner träna 2 gånger i veckan kan jag likväl skita i det. Eller så är det de här som tränar 6-7 dagar i veckan och liksom aldrig vilar. Hur mycket möter du på de här grejerna? Jo, men alltså, jag har nog ganska många människor runt mig som är alltså, det här riktigt, alltså, riktigt hårda träningsmänniskor. På gott och ont. Ibland kan jag önska att jag själv hade mer disciplin. Men jag är en människa som leker träning. Men för många, och jag ser det ju, vi har ju ett gym, ett ganska stort gym kopplat hos oss. Och man ser det ju, det är mycket blod, svett och tårar hos en del. Och absolut, om du tränar och har ett syfte med din träning. Och du... men det handlar ju också om, ska du mot idrottsvärlden, då gäller det att träna rätt. Så att, ja, är det det man älskar att göra? Men i lagom portioner, som du säger, vila emellan dina grejer. Men märker folk när de behöver vila, jag tänker... Så märker de det. För att jag menar, jag upplever att folk, alltså det finns en maniskhet som ibland leder till överträning och som ibland leder till ett psykiskt mående som, där man liksom inte kan vila 3 dagar utan att tro att alla resultat kommer försvinna nu. Precis. Mm. Och den där, jag har ju varit där själv. Jag var 20 när jag gick in i väggen fysiskt. Och därav tuff lärdom tidigt i livet. Och där och då var det ingenting jag tänkte på att jag gjorde. För jag var ung och naiv och sa ja till allt. Gick från att träna fotboll 4 dagar i veckan till att hålla 5 spinningpass och 5 bodypump-pass i veckan. Och ja. Ja. Det var lite för mycket. Och ung och dum och åt inte tillräckligt. Och sov inte tillräckligt. Och, ja. Nej. Men hur märkte du det då? Det tar en stor del av ens liv. Även när man mitt i det så ser man inte det. Men av mitt liv tog det 1,5 år. Och jag var nere på botten. Så att jag jobbar med träning och hälsa så som jag gör. Är jag evigt tacksam för släkt och vänner som fanns där för mig. För att hamna i den här onda cirkeln i träningen är ganska lätt. Speciellt ju yngre man är. Man ser inte riktigt, och man blir kanske inte, alltså vi i våran ålder kanske man blir mer påverkad av att inte sova. Men här så är det så, ju yngre man är ju lättare kan man putta de här gränserna lite hit och lite dit. Och det är lättare att ha fel spår. Man ser sina resultat, man vill bli lycklig, man vill få mer resultat, och så blir det bara en ond spiral. Ja, så tror man att lycka är vissa saker som det kanske inte alls är. Jag tänker på en av de grejerna som just nu syns väldigt mycket, så tycker jag att folk tror att en vältränad rumpa är vägen till lycka. Det är någonting som i alla fall jag upplever att folk, det här blir jätteviktigt, rumpa är bara typ ett exempel på det hela, men att man går så maniskt in, då ska man träna det här varenda pass och man tror att man ska bli lyckligare, man ska tycka om sig själv mer när man har fått den perfekta rumpan. Och det är någonstans, om du är beroende av den perfekta rumpan, inom citationstecken, för att må bra, då har du problem någon annanstans. Så att jag tänker att alltid, oavsett vad du letar efter, om det är stora biceps eller om det är en viktnedgång, 5 kilo, om bara går ner 5 kilo så kommer jag vara lycklig sen. Det är andra saker som ligger till problem. För när du löser det problemet kommer de där kilorna förmodligen försvinna av sig självt. Ja, precis. Och för mig, alltså, vi är alla olika. Alla behöver olika strukturer i livet. Jag har insett sen jag gick in i väggen att jag kan inte leva med struktur i träningslivet. Jag kan inte ha inplanerade träningspass i veckan. De måste komma spontant. När jag känner för det, när jag mår som bäst. Eller när jag känner att idag behöver jag verkligen det här. Villhöver, som vi säger här. Ja, men precis. Det är världens bästa ord.
Ja, nej men så för mig, alltså det är som häromdagen, och det är inte ett skämt, alla som följer här nu som känner mig väl. Jag tränar ju, jag anser ju att jag tränar, men jag som häromdagen bygger upp en hinderbana med mina barn. Vi gör stationer här ute på trädgården där vi har studsmattan är en station, hinderbanan är en station. Jag har lagt ut en matta med vikter som är en station, och barnen är med. Vi leker träning och vi har hur som helst. Och min puls ligger på 170-175 nästan hela tiden. Jag tänker inte på vad jag gör. Bara skit. Nej. Kan du ta lite mer så? Gör det som är kul, träna det du älskar. Sen absolut, har man problematik i kroppen. Är det någonting som inte känns bra? Det är då man ska söka sig, alltså få lite hjälp och leda och styra det där. Med hjälp av någon som kan lite mer. Alltså så. Men annars, så länge kroppen mår okej, så tycker jag att leka träning mer. Vi måste släppa den där. Det är klart att det får vara blod, svett och tårar ibland. Och det är klart att vi ska låta hjärtat jobba. Och att det är bra att ha en stark kropp. Absolut. Lägen. Och tycker att det är roligt. För många tycker faktiskt att den målinriktade är kul. Ja, precis. Och så måste du få vara också. De som älskar det måste få älska det. Och de, men där vill jag nog säga det. Liksom att alla älskar inte samma sorts träning. Så bara för att Nej. Någon har sin struktur och är väldigt duktig på att träna. Så behöver det inte betyda att just du som sitter där ska träna exakt som den människan. Och att man är mindre värd om man inte gör det. För vi måste alla hitta vårt eget sätt att träna. Träningsformer är bra så länge man sker i lagom dos. Så kan vi säga. Ja, och sen är det skillnad också på de som gör det på elitnivå och amatörer. Jag upplever ganska ofta att människor tror att man måste ha samma träningsdos som Zlatan liksom för att vara vanlig trebarnsförälder eller något. Vilket är så här, ja, men du får gärna göra det om du tycker att det är kul, men det krävs inte av dig. Och det är inte så att träning inte blir av för att du inte ligger på de höga nivåerna, utan att man måste vara lite nöjd med att man faktiskt men rör sig. Ja. Absolut. Men vad blir nästa steg då? Har du någonting du kommer liksom gå vidare med nu? Några planer? Men mitt nästa mål är att lära mig mer om och det är alltid svårt. Det är svårt för en lärare, oavsett kunskaps- och oavsett alltså forskningsgrad bakom, så är det svårt som lärare att stå och säga att så här är det eller så här ska det vara. Även om de tror starkt på någonting, så är det ju ändå varje kropp är ett nytt mysterium liksom. Men jag vill ändå förstå mig på helheten hos människan ännu mer än vad jag har. Så att röra är nog mitt nästa mål. Att lära mig mer om kroppens rörelsemönster. Ja, och det gäller ju att förstå att kroppen är, alltså det är ren fysik. Att vi jobbar ju mot jordens dragningskraft. Och kroppen är utformad på ett visst sätt. För att vi går på två ben. Och att vi, alltså kroppen måste ju motverka. Vi ska inte kollapsa liksom mot backen och ligga som en platt fläck. Vilket vi hade gjort om vi inte hade varit strukturerade som vi gjorde. Då skulle vi legat mosade mot backen hela tiden. Och det funkar ju inte. Men kroppen är ju, tittar man på kroppen som fysik, så förstår man att vi måste göra på det sättet vi gör på något vis. Precis. Vi måste ju röra oss på det sättet vi gör. Sen hur överförbar viss träning är på vissa saker. Ja, nej, men det kan man ju prata om i 1000 år. Men just att förstå att det finns liksom bara ett sätt för kroppen att agera när vi har dragningskraft. Ja. Och det är att parera hela tiden. Och jag jobbar jättemycket efter just det, att parera. Vad är det om du liksom, vill du träna höger sida av midjan, så måste du luta åt vänster. För att den ska parera så att du inte behöver falla omkull. Jag tänker kanske inte på de musklerna som drar ihop sig, utan mer de som bromsar rörelser lite mer. Jag tror att det är den stora skillnaden i hur du och jag tänker kontra traditionellt kanske. Absolut. Och bara det att för, ja, men jag vill säga 10 år tillbaka i tiden innan jag stod där med barn och man gick i sitt mönster, man hade sina klasser och vi hade
ja, vi har fortfarande K på schemat. Det har vi som en klass. Men vi jobbar ju inte som den klassiska kåren såg ut för 10 år sedan. Så det är ju stor skillnad. Men att förstå att vi kan inte göra 10 saker liggande om vi vill må bra stående. Alltså, det är väl klart att vi kan göra det. Och det är jättekul att träna här också. Och skulle vi ramla och ligga där så är det klart att vi vill vara starka och kunna ta oss upp. Men att, ja, jag tror du förstår lite vad jag är inne på. Liksom det här att vi måste kunna se att vi tränar magstrukturen väldigt mycket fastän vi står upp. Som du säger, att det räcker med att luta eller jobba i vissa vinklar. Och så har du ganska mycket tryck i de strukturerna. Oftast mer när du, eftersom det sker utan att du tänker på det. Alltså för att när du måste tänka, jag tänker alltså varje gång kurs, nu glömde jag att spänna magen. Ja, men då har du gjort fel övning, för den ska bara kopplas på. Du ska inte bara spänna någonting innan. Nej, hur ofta du rör dig. Är till vardags eller på fotbollsmatchen eller på... Ja. Det är ett jättekonstigt synsätt att vi ska börja med att spänna något för att kunna röra oss. Ja, alltså för mig är det ett jättekonstigt synsätt. Men det är klart att ibland kan människor behöva få förstå hur det känns när en muskel är aktiv. Alltså ibland vet man inte hur det känns och förstår inte att det är det man känner. Och då kan det vara bra att liksom aktivera och tala om att det är här. Och du vet, så känns det. Nu gör vi de här grejerna. Och de bara, okej, men då har jag ju magen spänd. Och där... jag tror att ibland fattar de inte. I det läget kan jag ju vara, om jag har en kund som hoppar upp från bänken till exempel då, så kan jag ju i stående läge vara och röra i strukturen, alltså peta i strukturen som är mest anspänd just nu. För att de, precis som du säger, ska känna att okej, men här har vi ganska mycket spänning. Och börjar man liksom ta i den här strukturen så vaknar ju signalerna lite till liv också. Där är ju faktiskt ganska mycket spänning nu. Ja, okej. Jag är på ditt spår där och den känner jag att jag vill lära mig ännu mer om. Och det är så häftigt att se dig hur du jobbar och få följa dina träningsklienter. Och jag älskar hur du jobbar. Det och det. Du är också i många lägen, leken måste få komma in i träningen. Vi ska ha roligt under tiden. Ja. Alla mina klienter tycker nog kanske inte att de har kul hela tiden, men det är ganska mycket skratt i det, för jag tycker att det är viktigt. Och att det är träning som gör att de känner att de rör sig. Alltså för att det är så att om när de känner att gud, jag är så skön i höfterna idag, eller jag känner mig skön i ryggen, då blir de ju glada. Men jag tycker att lek har jättestor vikt. Jag tror att Mackan och Granen har det säkert sett. Ja. Från början så styrde jag ju. Nu kan jag säga att de styr rätt mycket. Alltså, man gör en grej, bara, ja men vi lägger på det här. Och så gör de något helt annat. Eller så hoppar de jämfot upp för trappen. Eller så börjar sparka fotboll med miniband runt fötterna. Man bara, ja men okej, vi kör på det här då. Det blir jättebra. Så. Vad sa du? Då har du fått dem dit du vill lite också. De har börjat... Ja. Har hittat sätt att liksom, röra sig och trötta ut sig och hitta det roliga i träningen i sig. Så. Ja, och den typen av träning gör ju att du aldrig behöver känna dig dålig. Nej, för hur blir man bra på att spela fotboll med ett miniband runt fötterna? Det, liksom, det finns inga kvitton eller bevis på hur du ska göra det för att det ska vara bra. Utan där är alla bra. Mm. Så att då finns det inget rätt eller fel, lyfta tungt eller lätt eller... Utan det bara är liksom. Så att jag tycker det är ganska bra för självförtroendet att leka fram saker där man liksom helst får tycka att det är lite roligt. Jag kör ju mycket också Blazepods, jag vet inte om du har sett om de här lamporna som blinkar och som man ska släcka. Det är också så här typ exemplet på när intervallträning blir sjukt roligt. För det är inte roligt annars. Nej. Tycker jag. Och nej, det är även elitidrottare måste få ha en liten glimt i ögat när träningen är igång. Klart att det ska vara att vi vill någonstans på träning. Men det betyder inte att det måste vara skittråkigt att, som du säger, intervalla. Man kan hitta på saker under tiden och man kan få det. Man kan få även backintervallet till att bli lite roligare om man lägger in andra moment i det. Liksom. Ja, för fast det är fan hårt att göra backintervallet kul. Är dina kompisar med nu? Vad säger du? Är det dina kompisar som hänger med nu, eller?
Ja, men det är ganska många som har kopplat på det. Det är roligt. Ja, vad roligt. Ja, det ramlar in lite olika. Så en del ramlar ur och så ramlar de in igen och så. Ja, men själv har jag faktiskt varit ute i parken och tränat människor utomhus. Det är ju, Här. apropå det här med att ha kul, och vi träffas ju oavsett väder, så är det så att det spöregnar så är vi ändå här och blir sjöblöta, och det får liksom vara så. Och det tycker jag är också ett härligt sätt att träna på nu när det äntligen är sommar. Vintern är inte riktigt lika kul att vara ute i det här tycker jag. Nej, det är sant. Vi Nej. kör på pass ute just nu. Vi har ganska liten träningslokal, så vi valde när det tillät med lite varmare väder, så är vi också ute nästan hela tiden. Men gillar de det då? Tycker man att det är kul? Ja, det finns ju någon då och då som ramlar av när det spöar ner, men det hänger på faktiskt. Väldigt Ja. tappa våra älskade träningsvänner där ute. Så att det, ja, det är jag stolt över. De kommer nästan i vått och torrt allihopa. Det är kul. Men gud vad härligt. Men vet du, jag ska avsluta för jag ska gå hem och sätta mig i soffan lite. Men jag tycker att det här var superkul att få prata med dig på riktigt och få höra lite småländska. Min pappa bodde ju i Värnamo, så att jag har liksom, och sen gick ju han bort, så jag har inte liksom några ärenden neråt liksom, längre. Så det var länge sedan jag var i Småland. Så det var jättehärligt att höra. Och jag ser fram emot att se din fortsatta resa. Så att ni, de som inte följer dig tycker jag ska kliva in och följa dig på Instagram för att nu och då få hänga med på det du kommer ta dig för. Absolut. Ja, ni är så välkomna så. Tack snälla för. Ja. Ja, det var så lite så. Ta hand om dig. Hej då! Ja, det är bra.